Jag kommer att servera detta i ett litet kokglas med ett litet puder på utav rent kokain. Avsked allihop. Väldigt liten fjollig korg, men jag är ju lite fjollig. Men ni kan inte göra de här jävla rödvinssåsarna på det här viset. Och man ska inte ha någon balsamico i skiten. Ja, ja. Begge, du sa ju att du hade balsamico. Nej. Hade du inte? Nej. Skäller jag ut fel kille nu? Ja, förmodligen. Jag tänker alltid på Kalle Anka när jag håller på med majs. När han är ute på semester och sen äter han såhär... Åh gud, vad mycket smör han använder jämt. Ja, men det är ju bara så att gå en timme varje dag och käka smör då. Det pågejar och krångla. Mortionera, rör på det. Då man äta vad man vill. Varför gick jag igång på det där nu då? Så, mycket smör. Som en jävligt stor älgskit. Om du vet vad jag tycker. Gud, så jävla gott. Den godaste älgskit jag ätit hela mitt liv. Ni anar inte hur tufft det är att vara dubbelarbetande kvinna. Ena jobbet och så hem och göra blodpudding till barnen. Blod. Händer någon gång varje månad. För den bästa. Sil. Visp. Varför jag måste jävla upp käften så ska jag visa hur man gör när man packar en champignon. Och ingen bra kniv. Även domaren ska skära sig. Jag behöver ett plåster. Titta på de här. De små. Det är som nästan som ett litet foster. Och det är det ju på sätt och vis. Mm? Tänk att vad fan jag än gör så blir det bra.